Nu ska vi gå till Grönhagens kalkbrott. Det är jättemysigt här. Jag har varit här många gånger. Men Dora har faktiskt aldrig varit här. Zorro har varit här en gång, tror jag. Kom så går vi på stigen. Kom där. Bra! Johanna och hundarna är ute och går. Jag tänkte, jag såg att de var uppe vid kalkbrottet. Så att jag ska se om jag orkar gå dit. Med mitt vänsterknä som tyvärr blir sämre och sämre. Men jag är väldigt tacksam att jag har ett högerknä som fungerar. Så det är i alla fall 50%. Vi har stått här i Grönhögen i natt så lugnt och skönt. Så fint. Solen skiner och behöver ingen jacka på mig. Livet är gott. Undrar vad det här är för gammal fabrik här. Fabriksområde. Ingen aning, men här tror jag är en liten träsko. Träskoavdelning. Träskofabrik menar jag. Ibland har jag så många tankar i huvudet så att jag pratar baklänges. Här har ni nog märkt. Men så får det vara. Alla är vi olika. Nu ska ni få se då på den här lilla gulliga träskoaffären. Här är alltså något. Ja. Något gammalt. Och här står det då. IBA Toffel öppet. Självbetjäning. Tycker det är så gulligt. Och kunna liksom, ja, gå in och köpa en liten toffla. Om man vill. Innan foppatofflan så hade man liksom träskor, trätofflor. Och de här är så söta tycker jag, men de funkar inte riktigt ergonomiskt för mina fötter. Men här finns ju några andra. Ja, de har uppdaterat. 500 kronor för lite mjukare. Här är lite poppigare. Höga klackar också. Här är också något. Det var väl häftigt. De är så små och gulliga. De här var väl riktigt raffiga. Det är rea också. 250 kronor. Undrar om jag kan gå i högklackat när jag får två nya knäleder. Här var det blommigt. Ja, det var ju gulligt. Här kan man köpa golfbollar också. Det var gulligt. Kanske ska jag kolla om Johanna vill ha. Hon har ju faktiskt trätofflor hemma. Jag trivs väldigt bra i mina ergonomiska skor. Så det får nog bli såna. Ja, nu går jag vidare på min upptäcktsfärd här i Grönhögen. Det är så här fuktigt ute så det är nästan lite tungt att andas. Så, nu har jag gått runt lite. Här borta står husbilarna. Fina allén där. Här är också något tomt hus. Det är något med ödehus och ödefabriker. Vad har det varit här? Här har säkert massa människor jobbat. Vad hände? Vad tog de vägen? Vad tog produktionen vägen?
Vem äger det nu? Nej, här hamnade jag i. Kolla. Här hamnade jag i någon ny fabrik. Men 17 hittade jag till kalkbrottet då. Är det här eller är det här privat eller? Ja, nej, det här verkar vara privat. Nej, jag får nog gå tillbaka. Tänk om det var i närheten. Då hade jag ju kunnat slå följe. Så där, nu är vi framme här. Grönhögens kalkstensbrott. Eller kalkbrott heter det ju. Men... Då ska vi se här. Där, här kan man hoppa. Om man gillar att hoppa på höga höjder. Så kan man hoppa rätt ner här. Jag har gjort det några gånger. Det är jätteläskigt. Nu ska vi se här. Det är jättehögt. Det är typ... Jag vet inte vad det är som högst, men 12-15 meter kanske. Ner här. Dora, Dora. Jag ska titta lite över kanten bara här. Åh gud. Det är ganska högt. Dora, inte så nära. Doris. Det är lugnt här. Ja, de jobbar där borta. De håller på att bryta kalksten. Maler ner det till grus. Och sand kanske. Så ser det ut här. Men här har jag stått och hoppat, det är jätteroligt. På den där klippan som är rätt ute. Och där är en stege som man kan klättra upp sen när man simmat. Bryter. Och om ni skulle vilja komma hit och hoppa så kan man också klättra ner dit. Så behöver man inte hoppa så högt. Ser ni avsatsen? Där kan man stå. Då kan man hoppa där. Om man inte vill hoppa allra högst ifrån. Ja, jag gjorde det. Jag satte fast hundarna i stolpen här. Ja, jag är ju här nu, Doris. Jag är ju här igen. Och så hoppade jag. Men jag var snäll mot mig själv. Jag gick faktiskt ner till den där klippavsatsen som var 5 meter. Jag tyckte det kändes lite för högt idag att hoppa från 12:an. Ja, det var högt för 12:an idag. Så idag hoppar jag på 5:an. Det gick bra det med. Nej, lugn. Så jag gick ner där, eller klättrade. Jag klättrade ner där. Och så ställde jag mig där istället och hoppade. För det här var ju hiskeligt högt idag, kände jag. Vad är det, älskling? Det är något med alléer. Ja, ni vet ju vid det här laget vad jag gillar. Ja, det är mycket. Övergivna hus, alléer, vatten, mysterium, blommor. Människor, nyfikenhet. Det här är härligt tycker jag, den här allén. På något sätt känns det som vi har börjat resa. Fastän det är 60 dagar kvar. Så är det ju som att resan pågår ju hela tiden. Det är ju nya äventyr här. Det är ju nya äventyr hela tiden. Nu är det höstäventyr här. Ja. Oj. Johanna pratade med den härliga ställplatsföreträdaren igår. Han är så härlig. Han brukar komma med någon häftig bil, men nu var den Volvo. Den är också häftig. Är det där huset för något?
kanske är ett ockuperat hus. Är det någon som vet som är från trakten, tror jag. Ja. Nu ska jag gå tillbaka så får vi väl... Ja, får det bli kalkbrottet för mig någon annan gång. Men ni har ju fått se Johanna och vovarna vara där i alla fall. Titta vad fint vi står här. Så nu är det väl dags. Nu ska väl en del åka och de ska tömma och greja. Om det inte är så att man ska stå kvar här. Får vi se. Man får ju stå här till 12:00. Men det är verkligen en jättefin plats. När man får första raden där. Med fina vattnet och solnedgången. Och här kommer hamnkaptenen. Där åkte den. Och där bakom är han. Ja. Ställplats. Personen. Som jag inte kommer ihåg vad han heter. Ja, det är verkligen inte ofta vi tar ut stolar och bord. Men nu är vi på en ställplats, så nu får man ju det. Med en liten mini-kolaser och havsutsikt. Vi får turas om lite. För hundarna är ju som hundarna är. Så jag får sitta en liten stund. Då är Johanna inne och pysslar. Och sen får Johanna sitta en liten stund. Så får det bli. Därför är det så himla skönt också för oss att friparkera och frikampa på lagliga ställen. För att hundarna blir lugnare och vi blir lugnare. De har svårt när det är för mycket andra bilar och ljud och hundar och sådär. Och låter väldigt mycket. Så att det är också en orsak till att vi inte väljer ställplatser och campingar. Det är ju lite diskussioner nu på sociala medier kring att vi får vara varsamma om vår natur och våra ställen att stå på. Och då gäller det ju att alla tar hänsyn när det gäller både terrängkörningslagen. Som innebär att man inte kan köra hur som helst i naturen. Eller inte alls i naturen, utan man åker på vägar eller står på grusplaner. Eller ja, ställen där man får stå. Eller parkeringar, och då tar man inte ut stolar och bord och markiser och allting. Så ja, låt oss vara varsamma så vi kan fortsätta köra husbil och hitta härliga ställen tillsammans. På ställplatser, campingar och parkeringar eller andra lagliga ställen. Det tycker jag i alla fall. Vad tycker ni? Nu kom föreståndaren som jobbar här, eller som äger här, och sa att det hänger någonting där som jag tror är erat. Ja just det, den har hängt där nu hela natten, men den är nog torr nu då. Här diskar vi, om vi vill, fast jag diskade hemma. Där går man och tömmer latrin, och det har jag precis gjort för en liten stund sedan. Och här går man på toaletter. Toaletten. Det är jättefint. Nej, jo det var en toalett. Jag såg bara duschen. En fin ställplats. Otroligt fin ställplats. Ja, den här är fin. Det var värt 250 kronor. Ja. För, och vi fick sitta ute lite och lite promenader och lite mys. Och trevliga grannar och trevliga personer och alla hälsar. Mm. Finns liksom... Och alla liksom vinkar och är glada. Här är svenskar. Men tyskar kan väl också vara trevliga? Eller? Svenskar. Jo, men det har varit lite samtal på sociala medier att svenskar inte hälsar. Men jag tycker på ställplatser att svenskarna är lite liksom timida och hit och dit har jag hört från många håll. Men jag tycker inte att det stämmer. För jag tycker att vi pratar och hejar och alla hälsar. Och vi får se om det känns annorlunda utomlands, men jag tycker i alla fall att det känns väldigt bra. Då vill jag säga att så har den upplevelsen har inte vi i alla fall. Nu ska vi ta med gråvatten, för det fanns. Är det där bakom de där soptunnorna? Ja, men jag kanske inte. Nej, det kanske.
det är lite för trångt där med hela den båten. Faktiskt. Jag kanske står för att man ska köra. Ja, precis. Den står lite konstigt placerad kan jag tycka. Mm. Ja, här finns i alla fall gråvatten, för jag pratade ju förut om att jag inte visste om det fanns gråvatten, men det finns ju lite längre bort här vid hamnen. Endast gråvatten står det tydligt och klart där. Yes, en strålande dag i Grönhögen. Så här kan man också tömma gråvatten. Sitta och vänta, det var inte så mycket gråvatten. Nej, eller hur så då? Är det jobbigt när Mattie går utanför dörren? Ja, ni ser ju henne där. Du ser ju henne i alla fall. Ja, ja. Och du kommer ur din sele hela tiden. Dora sitter i alla fall i buren, men han får ju sitta fast på ett annat ställe nu i och med att hon halvlöper. Och vi har inte koll på om bägge sitter i buren där. Så nu får det vara Dora i buren och så får han sitta i selen. Som han kom ut som en Houdini-kung. Det var så lite, så nu stängde jag igen. Jaså du? Ja, det droppade bara nu. Jaha. Vi ska tömma imorgon igen. Ja, ja. Nu kör vi. Mot bron. Körvårdsskogen. Mot Körvårdsskogen. Alltså jag älskar små hamnar. Oj då, vad är det här för liten kille? Han har rymt. Han har rymt. Vi måste sätta fast honom nu. Ja. Ja. Det är fina små samhällen här. Och alla... Jag var ju på galleri igår, så va? Ja, jag var ju på Blå... Ja. Vad heter det nu? Blå Näktergalen här. Mm. Du var på konst. Ja, jag var på konst. Men det var ett litet galleri, så det gick fort. Mm. Ja, men tänk när det kommer bara att välla in här. Folk och fä. Ja, det ska jag. Ja. Och här var vi ju igår, Kvarnkrogen, åt den här goda pizzan, glutenfria pizzan. Mm, jättegod. Och fastän det, vi tycker ju båda att det är godare med glutenpizza. Men om man nu inte kan äta gluten så är det ett väldigt bra alternativ. Så skulle vi säga, eller hur? Ja, verkligen. Alltså den var ju god. Den ja. Brukar inte vara god. Nej, så att den godaste glutenfria pizzan vi ätit. Här var jag nyss. Här upp till höger så gick jag med händerna. Jajamän. Det fick ni se när de gick upp där. Jag får hänga med nästa gång helt enkelt. Jag gick på träskoutflykt istället. De hade jättefina träskor där. Du kanske behöver ett par nya, eller är du nöjd med dina? Jag tycker inte så mycket om träskor. Nej, men där fanns mjuka träskor också. Ja, ja. Ja, för träskor är så hårda tycker jag. Träskor 2.0 var det där i den där lilla gulliga affären. Du får titta på filmen sen. Ja, det är det. Alla hälsar är otroligt trevliga. Och det är jättefint väder också. Och det är fint väder, det kan ju vara det som påverkar kanske. 23 september. Ja. Nej, men jag tror vi ska slå myt, eller vad heter det? Slå hål på myten att svenskar är så timida. Svenskar i husbilar är så timida. Det betyder timid? Det är lite så här blyg och inåtvänd och man sitter. Och det kan man ju få göra. Man får vara hur timid eller blyg eller introvert eller extrovert man vill, men man kan ju inte dra alla svenskar över en kam. Det vägrar jag gå med på. Så vi i alla fall hälsat på alla. Och de har hälsat tillbaka. Mot Kalmar. Väntlinge. Det är väl Väntlinge kyrka då? Det var en jättefin ton. Ja, det blir jag. Vi åker väl förbi löktavlan och allting här. Nu är majslabyrinten. Och om några dagar kommer det vara tjockt med folk här. Det är så roligt att titta på det här innan alla kommer. Det är väldigt lyxigt. Alla ni som har sett den här löktavlan. Det är nog många. Tror jag. Den är jättefin. Ja, väldigt fin. Så att vi får väl se när folk börjar komma. Invigningen är ju på onsdag. Idag är det måndag. Så ja. Så är det. Over and out. Har du något att tillägga? Ha en underbar skördefest allihopa. Ja. Det finns ju skördefester. Det finns ju skördefester över hela Sverige. Så ni kanske inte är på Ölands skördefest. Ni kanske är på någon annan skördefest. Ha det mysigt var ni än är. Skördefest eller inte. Tjingeling! Nej, det där var väl lök va? Eller vad var det? Oj. Nej, jag vet inte vad det var. Oj, häftigt. Ja, har de tagit ner?
ner all majsen till bete då kanske, majsfoder. Och här är lite pumper också, ser ni det? Pumpafält. Jag vet inte om ni hinner se nu, men här var det pumpor och pumpor och pumpor i alla fall. Ja, det var någon som sa också, ja men om man varit på skördefesten en gång, då har man sett allt. Men då ska man verkligen ha legat i från morgon till kväll, för jag vet inte hur många evenemang det är. Jag har fortfarande inte sett allt på alla de 25 år vi har bott här. Så vet jag inte hur länge det har varit skördefest i för sig, men vi har ju varit på ganska många skördefester ändå. Man ser några grejer varje gång. Några favoriter, några nyheter och sen kommer det nya aktiviteter och aktörer också. Så jag tycker inte att jag har blivit trött i alla fall på skördefesten. Men jag är väl lite jävig då. Eller vi är väl lite jäviga som bor här på ön. Är du trött på skördefesten? Nej, jag älskar skördefesten. Ja. Det är då vi får skörda frukterna av allt arbete vi lagt ner. Exakt. Eller som andra lagt ner. Precis. Exakt. Absolut. Nu är vi lilla söta Degerhamn. Då åker vi igenom. Igen. Solen strålar på oss. Nu kommer vi till Gättlinge gravfält här till vänster. Där jag lekte mycket som barn eftersom farmor och farfar hade stugan mitt emot här, som ni ser på höger sida här. Så vi var och lekte i den kvarnen, vänsterkvarnen där, berättade spökhistorien, kusinerna och jag, och så var vi och lekte här bland stenarna. Och så bodde de i det här huset, sommarhus. Så var det. Så det var en del av min barndoms somrar här på Öland. Vad står det? Kastlösa kulturkvarn. Johanna har en liten kisspaus. Då går jag in och kollar vad det här är för något. Kastlösa, vad stod det nu då? Kulturkvarter tror jag. Och här är öppet. Tavelmåleri, utställning, försäljning. Ja, får vi se vad det här är då. Fina blommor. Här har de samlat alla pelargonerna. Här inne så är det jag och mannen som målar. Han har en till på sidan som är här och ja. Tycker mycket om det här surrealistiska och kubismen. Mm. Men måla annat under tiden för att vi kan inte hålla oss på samma ämne här. Utan det växer fram. Ja, det låter själv underbart. Själv håller jag till här nere. Ja. Och jag gör väldigt mycket hav. Ja, jag ser stora det. Stora havsmotiv gör jag. Sen har vi en massa stafli där nere. Ja. Och vi målar inte av någonting utan det kommer från. Det kommer inifrån helt enkelt. Ja, så har vi det. Så härligt. Och vad heter ni? Bo Ämnevik ja. Och Gunilla Svensson. Ja. Så fint. Och det var så svalt här sa jag till Gunilla när jag kom in. Det är spännande. Jag gillar ju fantasi mer än avmålning. Det blir liksom en annan känsla på något vis. Eller ja, det kan ju vara på olika sätt för all del. Jättehärligt. Ja, ni ska sälja. Så det är lite utrensning och loppis ja, och lite sånt. Åldern tar ut sin rätt. Men vi ska måla. Måla tills det bara inte går längre. Till sista andetaget. Nej, men rensa behöver vi ju alla. Kolla, den här var väl häftig. Wow. Så härliga färger. Ja, nej, jag behöver ju inga kläder för jag håller ju på och rensar. Men rätt vad det är kan jag ju slå till i alla fall om det är något väldigt, väldigt speciellt.
Ja, men tack för att jag fick se det här, Gunilla. Ja. Nu fick jag tillåtelse att filma där av Gunilla. Annars är inte fotografering tillåten. Men hon sa det att jag fick det. Så det var snällt. Men här kan man alltså titta. De har öppet jämnt för de bor här bredvid också. Men nu, hon är 77 år, Gunilla, och nu kanske det är dags att göra andra grejer. Så det är till salu. 3,5 miljoner för hela alltet. Det har varit en gammal ICA-butik tydligen. Och man kan ju ordna ställplatser eller laddplatser eller affärer eller konstnärlig verksamhet eller så. Så är det någon som är sugen på att starta något nytt på Öland. Så hör av er till Gunilla och Bo. Nu ska jag se vad det här är. För det här, den här kvarnen då har då köpts upp av en glasblåsare, berättar Gunilla. Så nu ska vi se. Kulturkvarn står det. Så här ser det ut då. De visste inte om det var öppet. Det är ju säkert öppet på skördefesten. Och det är så kul tycker jag när man satsar. Men här verkar det ju kanske inte öppet. Kastlösa kulturkvarn. Och här är ju också väldigt stort utrymme. Så gör lite ställplatser, vet jag. Ska se om det är öppet här. Fast det borde ju vara kanske en... Det borde väl vara en skylt i sådana fall. Tänker jag. Ja. Så var det i alla fall. Men vi får väl kolla någon annan gång då. När glasblåsaren har fått i ordning. Oh, det är så varmt. Det är helt fantastiskt. 23 september. Där står lilla Gullanrullan och väntar på oss. Ja, så många härliga historier det finns. Och de som målar där sida vid sida, Gunilla och Bo. Ja. Så var det. Nu kör vi vidare på äventyren. Här är Mysingehög. Ja, så där kan man bestiga Mysingehög om man vill. Fortsätter i det vackra världsarvs södra odlingslandskapet. Alvarsmarker och... Ja, det är fint. Det är vackert. Och det är inte så ofta som vi brukar åka söderut på ön. Ofta brukar vi åka norrut eller till Kalmar. Men det är fint att åka söderut ibland också. Resmo. Nu är det Resmo. Och här har vi också stått i Möckelmoss som är till höger här vid det här gula keramikdrejeriet. Åh, vad många traktorer det är ute nu. De har verkligen fullt upp, sa vi. Här har vi Resmo krukmakeri. Men det är väl alla pumper och potatisar och lök och halmbalar som ska administreras inför skördfesten. Här är Resmo kyrka där vi var på härlig konsert med Starur. Det är så roligt ni som tycker om att följa oss och våra upptäcktsvärder och äventyr på Öland och Sverige utanför Sveriges gränser. Väldigt roligt att höra era kommentarer. Och ja, det betyder mycket och är väldigt peppande och uppfriskande att få höra. Oj, är det en ko som har... Oj, har de rymt alltså? Korna? De är innanför i sin hage och där stod en häst här som inte... Det är en prickig kanske. Ja, vi får ta det lugnt. Nu var ett körfält avstängt här på Ölandsbron. Borgholm, Kalmar. Så att nu är det helt stillastående här. Och vi får inte köra i vänstra körfältet. Så att vi får så gott stå stilla här och vänta. Ska vi se hur lång tid det tar nu. Nu är klockan 12:30. Du sa tyvärr ett avstängt körfält. Då kan du inte ens finnas ett vänsterfält. Nej, det är det som är märkligt. 5 minuter senare och vi har kommit 5 meter. Ja,
till. Det här är ju lite sårbart när man har en tid att passa. När man bor på en ö så kan det ju bli så här. Det händer ju inte ofta. Nej, två gånger på mina tider då. Två gånger. Har det hänt bara två gånger? Ja, jag har aldrig stått i kö förutom två gånger då. Ja. Några gånger till har vi stått på kö, men det är ju inte ofta. Förra gången skulle vi till flyget. Och nu har du en tid att passa på sjukan. Ja. Precis. Men det är ju så. Det är inget vi kan göra. Vi står här där vi står. Får vi se. Om det släpper. Vad är det som händer här? Det är stopp i trafiken i våran färdriktning. De andra åker, men nu var det länge sedan jag såg en bil där med. Ja. Men innan har man ju sett en och en komma där lite då. Ja. I full fart. Men här är det helt stopp. Vi kommer ingenstans. Nej, jag blir stressad, jag måste kissa. Oj, hjälp, hjälp! Men det gör ingenting, de får ju bara köra. Jaha. Nu kör andra sök, nu kör de! Typiskt, har vi stått och väntat i 10 minuter. Sklingan! Typiskt. Vad är det? De åker ju nu! Ja, de får väl vänta. Ja, de får väl vänta, jag säger kom. Jag. Jag kan inte sitta här och skrika. Vi blir påkörda bakifrån kanske. Då får vi vänta lite. Ja. Vi kommer ju bara en liten bit ändå. Ja. Jag blir stressad att vi blir påkörda bakifrån. Det är helt smockat bak. Aha. Då kör de ju på någon som är bort i arbetsrum. I sådana fall. Alla står still bak. Ja, det var inte många meter vi kom. Annars tar det nog en timme där. Kan jag glömma min sjukhustid. Ja. För det var ju därför vi skulle inte komma. Ja, så var det. Eller ja, jag vet inte. Ja. Ja. Vi kanske ska börja laga lunch här nu då. Ja, jag blir hungrig. Hungrig. Ja, det är inte 90 här precis. Nu rör det sig lite i alla fall. Och här verkar ju brandbil ha kommit, polis har kommit, ambulans har kommit. Jag vet inte om de har fått bort den här stillastående bilen nu. Vi var inne och läste på nätet. Och det är en stillastående bil som väntar på bärgning. Som gör att typ 3 körfält är indragna. Och det är växelvis trafik och avstängningar och vad det är. Och det förväntas ta väldigt lång tid. Nu har vi stått här i 20 minuter. Fin utsikt i alla fall. Titta vad fint. Och det verkar ju som att det är väldigt mycket full fart på körriktningen Kalmar-Borgholm. Eller Kalmar-Öland. Men Öland-Kalmar verkar väldigt långsam. Så då står väl bilen i det här körfältet då förmodligen. Eller i de här körfälten. Jag förstår inte hur en bil kan stå på 3 körfält. Då måste det ju vara typ en husbil eller lastbil då. Det kan inte vara en personbil som tar 3 körfält väl. Eller hur? Och traktorer får ju inte köra här. Nej, jag vet inte. Nej, vi vet inte vad det är frågan om här. Den är snart passerad. Den ska vara där 1. Vi har inte ens kommit över bron. Alltså, vi är fortfarande på Ölandssidan. Och nu får vi köra 5 meter igen. Så nu är vi snart så vi ser har vattnet. Ja, vill du hålla? Eller? Nej. Eller, ja, det var så lätt. Tack ändå. Nej, nu kommer vi snart till vatten. Så att vi snart är över vattnet. Men nu var det typ 5-7 meter. Så nu får jag stanna igen. Så det är bättre att ha motorn på, eller? Ja, motorn på skulle jag ha. Ja. För det tar för mycket. Det var det jag kände att jag misstänkte det. Att det inte var så bra att starta för många gånger så här. Men det kan inte bli överhettat heller då. Nu får vi köra lite till. Så här fort har det inte gått in. Wow, 3 meter till. Ja, några meter till nu. Kanske börjar lossna lite. De kanske får bort den här bilen. Det var en bil som stod på 3 körfält. Så att bärgare skulle komma och hämta den. Mm. Så, nu släppte det. En halvtimme tog det. Och nu är vi
snart på mitten av bron. Så det var ju skönt i alla fall. Ja, nu stannar det igen då. Det står 50 här så de vill inte. Nej. Nej, precis. Det blir tonfisk, färsk eller fryst tonfisk var det. Fryst tonfisk fast nu är den stekt med rondelleost och den här är så god. Jag har den bara som sås nu. Alkoholfri öl, stekt potatis, gurka och stekta tomater. Smaklig måltid till mig. Och Dora sitter och vaktar här. Tycker hon är roligt eller något? Varit på berättarkvällar, mordgåtekvällar och berättarkvällar och quiz. Det är också ett jättefint hus. Majsfälten står i brand. Här har vi Västerslätt som vi var häromdagen på. Nu åker vi vidare mot nya vägar, nya mål. Vad sa vi med pärlsocker? Nej, kokos. Nu blev Bergavik, den här platsen vi hittat där man får stå 8 timmar till den 30 september. Nu blev den ännu mera, vad heter det, värdefull eller bättre för oss. För jag hittade ett skogsparti här med hundarna. Så det var ju väldigt trevligt faktiskt. Och det är nästan rakt fram där nere vattnet. Och där nere står vi. Det är ett jättefint ställe här. I Kalmar. Idag är det dimma hörni. Det är tisdag i skördefestveckan och dimman ligger tungt. Jag ska ta prover här på vår vårdcentral. Ja, jag hoppas verkligen det klarnar upp och blir bättre väder när alla människor kommer hit.